Då har vi närmat oss slutet på dagen här med sista presentationen som blir Garo. Och det är ett väldigt intressant småländskt bolag med fokus på produkter och system inom elinstallation och en liten härlig verksamhet i mobilitetslösningar, då laddstationer för elbilar. VD Patrik Andersson kommer presentera bolaget och han är med mig här i rummet. Så jag lämnar över till dig, Patrik. Tack så mycket. Som sagt, Patrik Andersson heter jag och är VD och koncernchef för Garo och kommer presentera bolaget här, och vi kommer idag fokusera då på e-mobility-verksamheten. Men vi börjar med en film. Innovative power, great courage and a unique foresight has made Swedish Garo one of the leading developers of new smart electrical products. We are an innovative force with an internal strength and competence. Focusing on durability and design, we develop products that ensure energy saving, smarter control, and simplicity in both assembly and usage. We are present throughout the construction with temporary electricity. We provide the completed building with a permanent power supply. We light up campsites and marinas. We build effective solar solutions. And we can charge all kinds of modern electrical vehicles everywhere, with a home charger or with an efficient fast charger along the highway. We take a clear overall responsibility because we are future smart. Det var som sagt en liten kort introduktion av Garo, men jag ska ge lite mer fakta om bolaget innan vi kommer in på e-mobility-verksamheten. Vi är alltså ett bolag som grundades 1939, vilket innebär att vi har varit över 80 år i branschen. Och vi kommer som sagt från Gnosjö i Småland och har sedan utvidgat den här verksamheten, vilket ni också kommer se lite längre fram. Vi har delat in vår verksamhet i fyra stycken starka produktområden: installation, projekt, tillfällig el och e-mobility. Vi har idag verksamhet i Sverige, Norge, Finland, Irland, UK och i Polen. Och vi har fyra stycken produktionssajter, tre stycken i Sverige och en i Szczecin i Polen. Vi har också delat upp vår verksamhet i två stycken affärsområden, och det är Sverige, affärsområde Sverige, och övriga marknader, vilket ni också kommer se lite längre fram. Vi var ett privatägt bolag fram till 2016, då vi noterades på börsen, och har sedan då också gått upp till midcap på börsen 2018. Om vi går vidare lite till var vi är etablerade, som sagt, så ser ni ju de länder jag precis nämnde där vi har egna bolag. Men vi har också ett stort fokus på Europa idag. Och varför vi har det är ju att i mobility-verksamheten, där har man ju då lyckats hitta en standard som fungerar i väldigt många länder. Så det har öppnat exporten för Garo, där vi kan få ut våra produkter på en bredare front. Det vi kan se här också, det var vår omsättning 2020 som då var 1,040 miljarder och är fördelad på affärsområdet Sverige 66% och övriga marknader på 34%. Och här ser man också att vi då har produktioner i Sverige och i Polen. Tittar man på våra fyra produktområden så är installation vårt största produktområde, som står för alltså 46% av vår omsättning. Det här området innehåller ungefär 3,500 olika produkter som elektrikerna använder i olika applikationer varje dag. Det är allt ifrån bilmotorvärmare, mätarskåp, komponenter, säkerhetsbrytare etc. Det är en mängd olika produkter för säkerhet och energieffektivisering, och är också grunden till alla de andra tre produktområdena. Tittar man på e-mobility så är det det område som procentuellt växer mest. Har gått från 23% för nu står för 28% av vår omsättning. Och där kommer jag ägna mer tid i presentationen längre fram, så jag hoppar över det just nu. Vår projektaffär står för 20%. Projekt i våran värld, det är alltså strömförsörjning. Vi strömförsörjer villor, lägenheter, köpcentra, industri, olika applikationer, men också e-mobility-lösningar. Så här ser vi en hel del synergier med vårt område e-mobility. Även här satsar vi på energieffektivisering och hållbara material i den här typen av central. Vårt fjärde område, tillfällig el, står för 6%. Det här är produkter som används under byggtiden. Vi strömförsörjer, vi belyser, vi värmer och vi torkar byggarbetsplatsen.
Men även till olika event så kan man alltså bygga upp strömförsörjning och belysning och dylikt. Så det är våra fyra starka produktområden. Vi kommer idag då fokusera på mobilitet och vår verksamhet som är e-mobility. Och jag kommer börja med lite drivkrafter. Vad är det som driver den här marknaden? Givetvis så är det ju klimatet. Vi alla vill ju ha ett bättre klimat och ett hållbart klimat och en hållbar framtid. Det driver givetvis den här produkten och har drivit oss till att faktiskt bredda och vara en ledande aktör inom detta. Vi ser då att fordonsindustrin har bestämt sig och omställningen mot hybridbilar och elbilar är ju nu då kraftfull. Det är ju inte bara personbilar som ställer om utan även transportsektorn i form av bussar, lastbilar, paketbilar och nu kommer även båtar och dylikt också. Så det är en tydlig omställning. I allt det här så måste det ju ske med säkerhet, att vi laddar säkert och också att allt det här kan kommunicera med varandra för att få ett fungerande samhälle. Och då menar jag att bilen ska kunna kommunicera med laddaren, laddaren ska kunna kommunicera med molnet och man får en tydlig kommunikation mellan alla de här punkterna. Också olika initiativ, och det kan vara politiska initiativ, det kan vara finansiella initiativ som vi har i de olika marknaderna som just nu givetvis driver den här marknaden framåt, som är ett krav för att vi ska lyckas ställa om mot ett klimatsmart samhälle. Tittar man då Garos roll i det här, vi har varit ganska länge i den här elbranschen, eller i mobilitybranschen ska jag säga. Vi lanserade vår första produkt 2008. Och då kan man säga att det var många som undrade kanske varför tar vi fram en laddstolpe. Det fanns varken kanske elbilar eller behov av detta. Men vi har varit en aktör, en ledande aktör inom bilmotorvärmare, camping, mariner i många, många år. Och lärt oss tekniken och ha de här produkterna ute i tuffa miljöer. Och då kom vi på idén att vi borde ta fram en laddstolpe. Det fanns varken regelverk eller standarder hur det här skulle se ut. Så det var en ganska enkel produkt 2008 som vi lanserade på politikerveckan i Almedalen. Efter det kommer jag visa senare. Idag har vi ett komplett sortiment med produkter för hemmamiljö, arbetsplatser, publikmiljö och så vidare. Och här är det viktigt för oss att det är säkerhet. Det är enkelt att installera, ett brett program. Vi har service och support. Etc. Det här är liksom nyckeln och att vi då kan skapa ett hållbart samhälle framöver. Så att med den kompetensen vi har inom de här områdena har gjort oss helt enkelt till den ledande leverantören inom fordonsladdning i Norden. Och som sagt, vi fokuserar också på att utvidga vår verksamhet. Vi etablerade senast i december 2019 i UK som är ett väldigt intressant land. Med många initiativ för att växa. Givetvis lite uppbromsat av corona nu under 2020. Men vi har en stark ställning inom det här området. Jag kommer gå in nu på ett antal områden där vi tror det kommer vara viktigt att ladda elbilen framöver. Och i slutet sen på den ska jag också visa vilka produkter vi erbjuder. Men tittar man en miljö vi tror blir enormt viktigt att ladda i så är det hemma vid villan. Här kommer det vara viktigt att ha en produkt som fungerar och att du laddar under lång tid. Du parkerar kanske på kvällen efter jobbet, du kommer in i hushållet och du har full fart med det spis och det tvätt och det ena med det tredje. Då gäller det att ha en produkt som inte drar all energi på en gång utan en smart funktionalitet med det vi kallar lastbalansering. Som du använder bilen lite energi när du använder mycket energi i huset. Och när man sen släcker ner bostaden och går och lägger sig, då kan bilen dra mer energi. Så det är smarta lösningar som krävs för hushåll. Och givetvis säkerhet. Det kommer vara viktigt för att ladda bilen hemma. För där vill alla ladda. Det tror vi är en av de viktigaste platserna. En annan viktig plats kommer vara arbetsplatsen. Det är också en plats vi är på ganska lång tid under sin arbetsdag. Man parkerar bilen kanske på morgonen, sen jobbar man sina 8 timmar. Och då har du ganska lång tid också att ladda din bil. Det som är viktigt här det kanske är att du behöver fler montagesätt. Du vill montera den på en vägg, du vill sätta den på en stolpe. Du vill ha många laddpunkter. Du vill ha laddpunkter som pratar och kommunicerar med varandra för att utnyttja energin på bästa sätt. Men också vill du förmodligen här mäta
Du vill mäta vad varje förbrukare, hur mycket energi den använder och debitera för den energin du använder på en arbetsplats. Vilket också kommer vara viktigt här. När vi gör längre resor så kommer vi behöva ladda bilen snabbt. De två första ställena jag har pratat om, där laddar vi under lång tid. Nu har vi kanske en längre resa, som när vi åkte från Gnosjö idag till exempel, så behöver man stanna på vägen och ladda snabbt. Och då är det snabbladdning som gäller. Det är en annan teknik, det är DC-laddning, vilket gör att du kan ladda din bil kanske då på 20 minuter. Gör ett snabbt stopp, du kanske tar en kaffe, kollar dina mejl för sen kunna åka vidare. Och här är det ju väldigt viktigt givetvis med säkerhet, för här blir det en högre effekt på laddningen. Och du behöver då ha uppkopplade produkter som jobbar mot molnet för att man ska kunna debitera den här laddningen. Du kan alltså betala den här laddningen med ett kreditkort, du kan betala med olika appar och olika lösningar. Så där är den delen väldigt viktig. Det här ska vi också ha klart för oss, att det här är en form av en maskin. Den kräver service och underhåll. Och här har vi ett erbjudande att just kunna erbjuda det. För det är viktigt med det vi kallar upptid. De här produkterna måste ständigt fungera när du kommer med din elbil och den behöver ladda. Då måste den här laddpunkten fungera. Och då har vi ett erbjudande där vi kan serva och underhålla den här typen av laddinfrastruktur. Ytterligare ett område, det är tillfällig laddning. Som jag nämnde inledningsvis så har vi ett område som heter tillfällig el, där vi bygger upp strömförsörjning på en byggarbetsplats. På byggarbetsplatserna idag så är alltså servicebilarna, elektrikerna, hantverkarna, rörmokarna, de kommer med hybrider och elbilar idag. Så vi behöver bygga upp tillfälliga laddplatser där vi har produkter för det idag. Där man bygger upp kanske under flera månader, det kan vara under flera år, eller vid individuella event. Det kan vara en konsert, det kan vara marknader. Då kan man bygga upp med 10, 15, 20 olika laddplatser för sen plocka ner dem och skicka dem till nästa event. Ett annat område som kommer mer och mer, där vi precis har lanserat en ny produkt, är laddning vid campingplatser. Hybridbilar har alltid kunnat dra husvagnar, men nu kan även de rena elbilarna dra husvagnar, vilket skapar ett behov av att ladda på campingplatsen. Här har man längre tid, man kanske stannar en natt, du kanske stannar en vecka, du kanske stannar flera veckor, vilket innebär att du kan ladda lite långsammare. Och vi har skapat en produkt där campingplatsen helt enkelt kan använda sin befintliga elinfrastruktur för att montera de här stolparna på ett smart och effektivt sätt och kan debitera användaren för energin som de gjort. Alla de här olika lösningarna kräver ju produkter. Här har Garo valt att ha produkter i alla de här olika segmenten som vi är. Och där tycker vi själva att vi är lite unika och sticker ut. Det ni ser på bilden här till vänster är våra laddboxar. Det är de man ofta använder i villa-applikationer eller vid bostadsrättföreningar. Finns med en och två uttag. Eller med fast kabel om man vill ha det. Produkterna till höger, det är de publika laddprodukterna. De man kanske ser utanför mataffären, parkeringsgarage. Tål lite tuffare miljö, högre slagtålighet. Och det viktiga med alla de här produkterna är att de kan kommunicera med varandra. Vilket innebär, det jag var inne på innan, man kan fördela energin på ett smart sätt. De kan prata med bilen, vad är behovet från bilen? Hur mycket energi finns i nätet? Och man kan skicka informationen upp i molnet för sen koppla på olika former av tjänster, till exempel debitering. Och det tredje området då, det är DC-laddning eller snabbladdning. Och då kan man titta, ofta är det vanligt idag upp till 50 kilowatt att man laddar sin privata bil med, eller fordon. Nu kommer det mer och mer elbilar som klarar högre effekt, alltså över 50 kilowatt. Men mycket över 50 kilowatt, då pratar vi även bussar och transportsektorn, vilket är en viktig del som kommer nu. Så vi pratar kanske från 150 kilowatt upp till 350. Och där har vi också produkter och tjänster för att leverera det här.
Och jag kommer nu visa en liten film på vår senaste produkt, en 50 kW laddare som vi kallar Altea, som kommer här. Det är alltså en av våra senaste produkter när det gäller snabbladdning, alltså vår Altea. För att summera det här i mobilityområdet lite grann så vill jag göra det med den här bilden. Och det är att vi helt enkelt har valt att vara i alla de här olika produktområdena. Att erbjuda till villa, fastighet, till publik laddning och snabbladdning. Och med det också även det här service och support. Vi tror det är viktigt för att vara en ledande aktör och växa med det här att kunna ha ett helhetserbjudande. Att kunna erbjuda kunden hela rangen, kunna koppla på service och support. För vi tror det blir ganska svårt om man bara väljer ett nischat område, utan vi tror på bredden. Och också att vi kan ha våra andra starka produktområden, det jag nämnde innan med strömförsörjning och andra säkerhetsprodukter som vi kan addera till det här, vilket gör det här konceptet lite unikt för Garo. Så det vill jag visa med denna bilden. Men för att lyckas med det här då så måste man ha en stark produktutveckling. Och det är ett område som har varit egentligen genom Garos hela historia. Vi har alltid gillat att produktutveckla. Vi har alltid gillat att lyssna framförallt på kanske vad elektriken har för behov där ute. För att göra hans vardag enklare, för att installera en central eller en säkerhetsbrytare eller vad det är. Och det försöker vi även göra på e-mobility-sidan. Vad är behovet från elektriken? Vad är behovet från slutanvändaren? Det är därför vi har tagit fram de här produkterna för till exempel campingplats eller tillfällig laddning. Vi ser behov där ute av elbilsladdning. Så vi har ett eget produktutvecklingsteam där vi också såg att vi hade ett gap lite grann och gjorde ett förvärv 2017 i form av ett elektronik- och mjukvaruföretag i Luleå här i Sverige för att stärka kompetensen inom den här delen. För vi ser inom e-mobility att det växer med mjukvara och elektronik, funktionalitet för att få till den bästa laddningen. Så det har vi stärkt upp. En annan del givetvis är ett hållbarhetsfokus, att välja rätt material till de här produkterna och skapa funktionalitet för att få ner energiförbrukningen. Design är också ett sånt här område som man måste titta på. Vilka applikationer ska den här produkten sitta i? Hur ska designen se ut? Vi har lite olika färgval framförallt på när det gäller hemmaladdning, så det ska passa in i de olika hustyperna och att de ska då välja våran produkt. Och en annan del är ju säkerhet, som ni har hört mig nämna tidigare. Här gör vi också oberoende testning för att kunden ska känna en trygghet att vi faktiskt har testat den här hos ett oberoende testinstitut och känna en trygghet när man väljer Garos produkten. Sist men inte minst, hållbarhet. Jag har ju naggat det lite i kanten. Hela det här området handlar ju mycket om klimatet. Och Garo har egentligen valt ut 6 stycken av FNs globala mål, nummer 7, 8, 11, 12, 13 och 16, som Garo fokuserar på och som vi tror där vi kan göra skillnad. Och det kan vara allt ifrån då givetvis energiförbrukning, hur vi hanterar våra medarbetare, materialval etc. etc. Och det finns mycket, mycket mer att läsa i vår årsredovisning gällande detta. Men det är ett område som vi fokuserar på och hänger väldigt mycket ihop med just detta produktområde. Då tackar jag för mig och så vi öppnar för frågor. Strålande. Tror aldrig att det skulle bli sugen på att köpa en laddstation, men... Du blev det? Ja. Ja, vad härligt. Vad glad jag blev. Bet direkt där. Ja, det är ju vansinnigt intressant utveckling som ni har haft på det viset att kunnat börja med liksom det ni har utvecklat och sen så hitta den här nischen på ett som blir ett sånt framgångsrikt sätt. Ja.
pratar e-mobility. Men hur ser liksom marknadsutvecklingen ut där? Vad ser ni framför er? För att det finns ju inte en laddstation i varmans hem än, och det finns knappt det på varmans arbetsplats och sådär, så att tillväxtmöjligheten är ju väldigt stora. Men när tar det slut, om man säger så? Pratar vi 10 år, eller vad händer sen? Är det ersättningsmarknad, eller blir det Europa sen, eller hur ser ni liksom stegen i den här utvecklingen? Nej, men det är ju som du säger, alltså stegen just nu, marknaden är ju lite olika mogna. Mm. Vi kan ju titta, om vi tar här Sverige och Norge till exempel, är ju två marknader som växer kraftfullt. Vi ser ju hur hybrider och elbilarna nästan tar över marknaden, och det är ju det som säljs just nu. Mm. Och då är det ju så här att köper du en hybridbil eller en elbil idag, så är det så att behovet av en laddare hemma är ju väldigt stort. Och givetvis på arbetsplatsen, som jag också nämner här. Så att utbyggnaden av infrastrukturen ligger ju rätt långt efter. Så behovet är ju väldigt stort att bygga ut även vid parkeringsgarage och ut med vägnätet. Sen då, om man går till kanske de andra länderna som vi är i, ta Finland som exempel. De ligger ett antal år efter Sverige, men börjar också komma nu. Och vi ser att Tyskland är ju en marknad som växer, Frankrike. Så att marknaderna växer ju kraftfullt, och vi tror väl att behovet kommer finnas under många, många år. Det kommer finnas uppgraderingsbehov, det kommer finnas utbytesbehov. Och sen är det ju så att den här infrastrukturen som framförallt står publikt är ju därför vi också då säljer service. Det kommer ju vara ett slitage, precis som du har när du tankar en fossilbil idag. Det kräver ju nya produkter, det kräver underhåll, det kräver service. Så vi tror det här kommer leva under väldigt lång tid. Mm. Hur ser det ut rent marknadsmässigt? Jag tänker så här att, har ni sett någon sån trend i att om det säljs för varje, säg, el- eller hybridbil som säljs, så säljs det x antal laddstationer? Ja, man kan ju säga, ja, den siffran är ju ganska låg idag. Mm. Men nu som jag säger, den växer ju hela tiden. Så man kan ju säga, på varje elbil så är det ju minst en laddpunkt. Ja. Och då är det ganska lågt räknat, för att då kanske det är laddpunkten hemma. Sen kanske du kan ha ett sommarboende. Du behöver en publik laddpunkt. För idag, om man tittar på publika laddpunkter, så går det kanske 10 bilar på en laddpunkt. Och det är ju för lågt, så man behöver ju bygga upp den infrastrukturen. Mm. Så att i dagsläget så ligger infrastrukturen lite efter. Så det skapar ju givetvis ett behov. Just det. Och hur ser konkurrensen ut på marknaden? Ni är ledande i Norden. Vilka är huvudkonkurrenterna sådär? Ja, men det är klart att 2008 var det ju kanske inte jättemånga konkurrenter på det här. Men det har ju, idag är det ju ett brett stöttfält. Mm. Det som skiljer kanske lite grann då, det är ju att vi har ju valt att vara i de här tre olika segmenten, som jag säger. Vi har väldigt många konkurrenter på laddbox-sidan som har nischat in sig på den delen. Och sen blir det lite färre konkurrenter när vi pratar om publika stolparna. Och de kanske blir ännu lite färre när vi pratar snabbladdarna. Med det sagt så har vi stor respekt för dem, med de konkurrenter vi har. Men vi tror på den här bredden på produkter. För att när det sker en upphandling, det kan vara ett företag eller ett samhälle eller en stad. Då tror vi de kommer behöva produkt i alla de här delarna. Och man kommer vilja köpa det av en aktör. Och det är därför vi har valt att vara i hela den bredden. Men det är klart, konkurrenssituationen växer. Absolut. Mm. Så är det. Men er konkurrensfördel blir då att ni har ett brett utbud och ni har en gedigen historik och bra... Ja, och att vi har bra produkter och att vi har bra features. Och givetvis, något som är viktigt i det här, det är ju också kapacitet att producera de volymer. Så att allt det där tillsammans tror vi att vi har en fördel av. Mm. Då får ju andra tala för det. Ja, men det verkar det är så vi ser på det. Tillväxten talar ju så tydliga språk, om man säger så. Absolut. Och det här med servicesidan, hur ser ni till att det fungerar under en viss tid, så att säga? Eller hur funkar, säljer ni serviceabonnemang också? Eller? Ja, man kan säga som så här att vi har ju hållit på nu med DC-laddning ett antal år. Och sen så såg vi att vi har ett behov här att hjälpa kunden med service. Mm. Så vi förvärvade faktiskt ett bolag i juni förra året, EV Charge Partner. Som då är ett företag som servar den här typen av produkter. Så att när vi säljer en DC-laddare idag, eller en snabbladdare är det ofta, för det är där det
behovet, då säljer vi även ett serviceabonnemang som kan innebära att vi servar produkten en gång om året och vi kan ha en inställelsetid då beroende på vilket abonnemang du väljer och hur fort vi ska vara på plats. Så det gör vi. Och hur stor andel av försäljningen är service idag? Idag är den en ganska liten andel i och med att det är också ett bolag som vi förvärvade ganska nyligen. Men det är ju en affär vi tror på framöver. Och det är ju också så att tittar man på snabbladdningen så är det kanske den lilla delen idag. För snabbladdning rör mycket rena elbilar. Mm. Idag om man tittar på Sverige så är den största delen hybrider. Men det kommer också svänga över för nu kommer det mer och mer elbilar. Så det kommer kanske under... Du har nog en brytpunkt om man tittar i statistik från till exempel Power Circle där man kan hitta intressant statistik. Så har du en brytpunkt kanske någonstans 2023. Mm. Då kommer det sälja mer rena elbilar än hybridbilar. Och då blir behovet av DC-laddning eller snabbladdning större. Just det. Ja. Och hur ser det ut sen när man liksom, för nu finns ni primärt i Sverige och där är ni starka och sen även övriga Norden också, men man tänker ju sig att det borde finnas en fantastisk marknad sen i övriga Europa och rulla ut laddstationerna. Ja. Hur ser liksom den roadmappen ut om man pratar Ja, men vi tänker som så här, som jag nämnde innan, vi etablerade ju ett nytt bolag i UK, till exempel då, december 2019. Det är ju en marknad vi tror väldigt mycket på. Sen har vi ju ett antal intressanta kontrakt också som är på Europabasis med energibolag och fordonstillverkare där vi levererar till väldigt många länder ute i Europa idag. Och sen har vi ju sagt att vårt fokusområde är ju Europa. Vi är intresserade att växa mer på Europamarknaden. Standarden tillåter. Det är så sagt för att det är samma standard. Det kan finnas vissa lokala anpassningar. Typ i Tyskland och Frankrike finns det lite anpassningar. Men vi gör exportförsäljning till de här länderna idag. Men vi är givetvis intresserade att växa mer på den marknaden framöver. Mm. Och hur är konkurrenssituationen? Är den bättre eller sämre jämfört med... Nej, men alltså den är tuff i Europa med. Det kommer ytterligare ett antal konkurrenter när du kommer neråt i Europa. Men man ska inte fokusera för mycket på det heller, utan du ska fokusera på din gameplan. Vi tror på de produkter vi har och de tjänster vi har. Vi tror på att vi har de andra produktområdena i portföljen som kan stärka hela det här erbjudandet. Sen har vi stor respekt, som jag säger, för våra konkurrenter. Men man får inte heller... fastna vid alla konkurrenter, utan du ska ha bra koll på dem men fokusera på din gameplan, och det försöker vi göra. Mm. Och hur är det med, om man säger, konsumentprodukter eller sånt, bara som en extra laddsladd till exempel för att ha i bilen sådär? Är det någonting ni erbjuder också? Eller? Amen. Vi har en hel del kringutrustning. Det kan ju vara alltid från, precis som du säger, laddsladdar. Man behöver ju kanske en extra kabel och det kan vara olika. Något som också kommer väldigt mycket nu, det är ju längden på kabeln. Det kan tyckas som en banal grej, men man upptäcker ju nu då att när man kanske har två bilar i hushållet så ibland så hamnar du bakom den andra bilen och då behöver du en längre kabel. Det kan vara tillbehör som till exempel hänga upp kabeln på ett snyggt sätt på fasaden med olika krokar etc. Så det finns en hel del tillbehör som vi också erbjuder givetvis. Mm. Sen finns det säkert mycket annat där med, men tillbehör är absolut en viktig del i det här som vi vill ta vara på också. Det finns ett helt ekosystem egentligen kring liksom laddstationen. Ja, säger sådär. Absolut. Och vi har ju då pratat en hel del kring liksom det här med ägarformerna och driftsformerna för bil, om man ska äga själv eller vara med i någon bildelningstjänst eller hur nu, eller om det ska vara självkörande bilar på något sätt i något kollektivtrafiksystem. Men det spelar egentligen ingen roll för er kanske egentligen? Nej, egentligen inte, för att behovet att ladda de där bilarna oberoende vem som äger bilen så kommer ju laddbehovet att finnas någonstans. Så att den spelar egentligen inte våran affärs modellen någon roll. Nej. För att vi har alla de här segmenten. Just. Hade vi bara haft hemmaladdning som hade fungerat på en villa, det är klart, då hade ju ett sånt koncept kanske kunnat förstöra den bilden. Men för våran del så ser vi inga problem med det. Nej.
Och det var, nu ska vi se, vi fick en fråga här också om, ni har ju nyligen bolagiserat e-mobility och ja. Vilka möjligheter innebär det som ni inte hade tidigare och är det liksom ett försteg för att kanske särnotera det på sikt eller göra något annat med det? Ja, men vi får ju den frågan ofta och målet med det och varför vi gör det är inte att särnotera det. Nej. Utan vi har haft den här modellen, vi gjorde det här redan 2004 med vårt områdeprojekt. Då bolagiserade vi det och gjorde det till Garo Montage AB. Vi gjorde det med tillfällig el 2007 till Garo Elflex AB och nu gör vi det 2021 med e-mobility. Och varför vi gör det då, det är för att vi tror mycket på att skapa de här bolagen, skapa fokus i det här bolaget, bygga organisationen efter de behoven som finns för det här produktområdet. För det ser lite olika ut. Och inom e-mobility till exempel, ett snabbväxande bolag, det kräver en viss typ av organisation, viss typ av kompetens och människor. Tittar man på installation så ser det lite annorlunda ut och tillfällig el och projekt. Därför gör vi det här, för det har varit lyckosamt för oss att bilda de här bolagen och skapa rätt fokus. Därför gör vi den här bolagiseringen. Mm. Och sen så, du var lite inne på att synergier mellan områdena tidigare. Vad finns det mest och minst synergier så att säga? Ja, men man kan väl säga som så här, tidigare så såg vi nog att det var minst synergier med tillfällig el. Mm. Och det är ju lite att tala mot sig själv nu, för nu har vi precis lanserat en produkt för tillfällig laddning. Ja. Så där har vi nu hittat ett behov på de här byggarbetsplatserna. Tittar man på vår projektaffär, det är kanske där vi ser mest synergier idag. För när man då säljer en stor laddanläggning, eller stor, det kan vara 10 stolpar eller 50 stolpar, då behöver ju det här strömförsörjas. Mm. Och då har vi alla de applikationerna. Vi kan bygga de skåpen. Vi kan bygga in den tekniken i de skåpen för att styra det här på ett optimalt sätt. Vilket gör att vi kan erbjuda hela det här paketet. Så där har du den största synergin. Men du har också synergi med installation. För det kräver en hel del andra komponenter. Det kan vara säkerhetsprodukter. Men allra mest via projekt. Absolut, med strömförsörjningen. Mm. Och sen, nu ska vi se, har vi dykt upp en liten fråga här också. Ja, jag får kolla lite här. Tillväxten, jag har ett mål på 10% tillväxt. Är det organiskt eller förvärv? Ja, vi har ju en tillväxtstrategi på 10% över en konjunkturcykel. Vilket då innebär att vi ska växa mer i bättre tid och kanske lite mindre när det är tuffa tider. Nej, men det är organiskt och det är det vi har liksom, det är så vi växer. Vi har gjort ett antal förvärv som jag nämnde här 2020 och ett par 2017. Det är ganska små förvärv så att det är organisk tillväxt. Och med det sagt så är vi öppen för förvärv, men det är organiskt som vi tänker. Mm. Så allt annat blir liksom grädde på moset då? Ja. Det är bra. Sen var det en fråga här också som var lite intressant. Hur är det, några skillnader i marginalen när ni säljer de olika laddstationerna? Villa jämfört med tillfället till exempel? Ja, man kan säga som så här att marginalerna är ganska jämna mellan de här olika områdena. Sen är det ju så givetvis, om man nu tar på villamarknaden där jag nämnde, där har vi kanske mest konkurrenter. Tittar man på de laddboxarna med kanske minst funktionalitet, det är ofta där det blir mest prispress. Ja. Så det är klart att där har du en produkt som är tuff prismässig. Men slår man ut över hela den rangen så kan man säga att marginalen är ganska likvärdig. Okay. Ja. Sen är det upp och ner på vissa produkter givetvis, men ungefär lika. Ja, man tänker så lite att man vill ha ett välkänt varumärke också. Men andra varumärken är ju kanske också starka inom sektorn. Men jag tänker historiken, men jag vill ju betala lite mer för på något sätt. Ja, men vi är ju kanske inte och är inte inom några produktområden kanske det billigaste produkten. Mm. Utan vi tror ju på det här att dels då ha en kvalitetsprodukt, vilken är en självklarhet. Men också att göra det enkelt för att de som installerar det, våra elektriker som gör det här dagligen. Men även för slutanvändarna, att det ska vara smidigt. Och framförallt när du då har en laddpunkt hemma, att det är säkert. Med familjen, med barnen, att det liksom är säkra produkter. Och jag menar, du har bilen som är en dyr investering, att det fungerar på bra sätt. Så
Det är ju, tycker vi, är värt någonting, och det tycker uppenbarligen marknaden också att det funkar bra. Ja, men verkligen. Och sen en annan sak som kanske lite, inte direkt knutet till mobilitet, men nästan, det är det här med solpaneler, är ju någonting som ni liksom har lyft fram lite som ett potentiellt tillväxtområde, installation och hela den liksom paketeringen av det. Mm. Kan det vara liksom nästa grej i tillväxt? Ja, men det är givetvis det här med, det är en intressant fråga just med energin och med lagring. Vi har ju inte lagring och den här delen idag, men det är klart att du behöver energi, och man behöver använda energin på ett smart sätt över dygnets alla timmar. För att när alla är vakna, då går du åt som mest energi. Och där kan du komma in som batterilager, det kan vara solenergi, det kan vara andra applikationer. Så det är klart att vi tittar på de här delarna, hur det utvecklar sig. Idag kan man ju säga att vi löser det med smart funktionalitet. Jag landar mycket på den här lastbalansering som ni hört mig tala innan, att man fördelar om energin på ett smart sätt i nätet för att inte överbelasta säkringar och dylikt då. Men absolut är det intressanta områden. Ja, för du är lite inne på det där med, skulle man kunna tänka sig någon gång i framtiden att ni har liksom en lagringsfunktionalitet mellan bil, laddning och solpanel och så? Att det blir som en inget vi har idag, men det är absolut ett intressant område. Ja. Ja. Och sen en annan sån fundering som dök upp här, det var om ni exporterar till Europa idag och har närvaro på vissa marknader, men ja. Ska ni på sikt ha närvaro överallt, eller hur kommer distributionen ske på det viset? Ja, den kommer nog se kanske lite olika ut. Det kan ju vara som att vi kanske bestämmer oss att ytterligare etablera i något mer land, som vi gjorde i UK. Så skulle det kunna vara. Det kan vara via olika partners och samarbeten, eller de här kontrakten jag pratar om med olika energibolag och fordonstillverkare. Så att det kan nog se lite olika ut hur vi i så fall går in i olika länder och så vidare. Finns det liksom ingen fast mall för exakt, utan vi har lite olika idéer och inslag på det. Men ni behöver inte fysiskt närvaro för att kunna serva marknaderna egentligen? Inte alla marknader kommer man inte behöva det. Vissa kommer du säkert behöva det, men inte på alla. Och sen nu ska vi se, vad har vi för tid här? Får börja runda av här lite här. Ja. En sista sån liten, kanske inte filosofisk fråga, men en liten större. Det har ju varit lite prat om det svenska elnätet ganska mycket, och kapaciteten där och att det behöver byggas ut. Det saknas liksom infrastruktur för att hantera kanske en storskalig elbilsutbyggnad i Sverige. Hur relaterar ni er till den där? För att ni måste gå hand i hand med att det går att försörja elnätet. Nej, men det är klart att det är ju en superintressant fråga, och vi vet ju att det finns vissa delar i Sverige. Det finns ju delar i till exempel Stockholm där man behöver bygga ut kraftnät. Men det är ju sånt som du hade behövt bygga ut kraftnätet kanske ändå, som inte kanske har relaterat till just elbilsladdning, utan det är något som sker kontinuerligt. Sen tror ju vi, och det är ju där vi försöker göra skillnad, det är ju att egentligen hitta de här smarta lösningarna, hur du fördelar energin. Ja. Du var själv inne på det, är batterilagring är ju också en sån sak som du då inte kommer belasta nätet, utan du spar ju din energi. Och det kan vara andra energipunkter som hjälper till med smarta lösningar. Så jag tror inte att det är ett hinder för en utbyggnad av laddinfrastruktur. Med det sagt så kommer man givetvis behöva bygga ut vissa delar, men det hade man behövt göra ändå. Men vi ser det inte som ett hinder och tror inte att det är ett hinder för tillväxt. Ja, och det är inte så att ni idag undviker att sälja på vissa ställen för att det finns liksom en flaskhals någonstans? Nej, absolut inte. Absolut inte. Det låter bra. Då får vi börja runda av dagen här. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack för att vi fick komma. Superintressant. Ja.